Snacka om nyheter från i söndags kommer i repris efter kulturnyheterna som följer efter Rapport. Det är läkaren och inte en prioriteringslista som avgör vem som ska få vård. Det anser socialminister Lars Engqvist. 17 poliser riskerar åtal för dataintrång i Lindutredningen. Och Globen byggs i helgen om till skidparadis. God kväll och välkommen till Sena Rapport. Det är alltid läkaren som bedömer patientens behov av vård. Det slog socialminister Lars Engqvist fast idag när han kommenterade den så kallade prioriteringslistan inom vården i Östergötland. Svensk sjukvård är öppen för alla. Att varje patient ska få en medicinsk bedömning och att det är denna medicinska bedömning som läkaren gör tillsammans med patienten som ska avgöra vilken behandling man ska ha. När det talas om prioriteringar så kan det aldrig ske genom att man i förväg bestämmer sig för en lista som utesluter patienten. Landstinget i Östergötland är det första i landet där politiker stått för avgörande beslut om vilken sjukvård som inte längre ska erbjudas. Listan på ett 50-tal diagnoser har väckt stor uppmärksamhet och oro. Vi är överens om hur det här ska hanteras, hur prioriteringar ska ske. Och framförallt betonar vi att diskussionen om att några patientgrupper uteslutna från den allmänna vården är felaktig. Alla är välkomna och det är det som är grunden för den gemensamma sjukvården. Muthärvan kring Systembolaget fortsätter att växa. Åklagaren har hittills delgivit 35 personer inom Systembolaget misstanke om grovt mutbrott. Men det kan bli fler, det rapporterar Sveriges Radios ekoredaktion. Det var i början av året som det kom fram att butikschefer gynnat vissa leverantörer och dessutom köpt in och exponerat varor som inte efterfrågats av kunderna. Den psyksjuke man som i september knivmördade en 5-årig flicka utanför ett dagis i Arvika hade planerat allt i förväg. Hur han skulle lura personalen på kliniken, köpa en kniv och vilket daghem han skulle hitta sina offer på. Det framkom i rättegången som inleddes idag under stort säkerhetspådrag. Den 24-årige mannen säger att det var inre röster som drev honom att döda och att han planerat att döda fler barn. Hovrättsdomen tidigare i veckan där 4 män frias från anklagelsen om grovt sexuellt utnyttjande av en kvinna i Tumba kommer nu att överklagas till Högsta domstolen. Det säger kvinnans advokat idag. Tingsrätten och hovrätten har inneburit en oerhört jobbig procedur för henne. Men nu har hon blivit... Hon har i och för sig accepterat domen på så sätt att hon tycker det är bra att hovrätten har funnit att hon var i hjälplöst tillstånd. Men sen så tycker hon att det är osannolikt att de här herrarna har blivit frikända. Och därför så vill hon naturligtvis driva det här så långt det går. Vilken betydelse har den folkliga opinionen haft för ert beslut tillsammans? Ingen som helst. Däremot så tycker jag att det präglar lite grann hur allmänheten ser på ett sådant här typ av brott. Vad är det viktigaste felet på hovrättsdomen som du ser det? Ja, det är ju domslutet. Att de frikänns. 17 poliser misstänks för dataintrång i samband med utredningen kring mordet på Anna Lind. Och fler förundersökningar kommer troligen att inledas. För över 300 poliser har gjort slagningar i polisregistret på den först misstänkte 35-åringen och den 24-åring som nu sitter häktad. Kan det inte vara att det är 300 personer som har skäl att vara inne och titta på de här två personerna? Nej, det tror jag inte. I alla fall ser vi inte det så nu. Vad är det ni misstänker? Ja, det är dataintrång, alltså att man har gjort det man inte ska av ren nyfikenhet. Polisens dataregister som innehåller information om alla brott en person är dömd för, polisanmälningar och signalement, men också uppgifter om familj, bil och bostad, bygger på att alla poliser när som helst kan göra sökningar, men att man bara gör det om man har skäl till det. Där måste man ju lita på att en polis har det omdömet. Det är ändå vi som ska kolla att lagar efterlevs. Då ska vi följa dem själva, tycker jag. Samtidigt med förundersökningen om eventuella dataintrång så har en åklagare på begäran av justitiekanslern utrett vem eller vilka poliser som lämnade ut bilden från NKs övervakningskameror som föreställer den misstänkta mördaren till media.
Men på grund av att förhör med bland andra journalister inte går att genomföra utan att bryta mot tryckfrihetsförordningen så kommer nu den förundersökningen att läggas ner. Attackerna mot amerikanska trupper i Irak fortsätter. Idag dödades minst 7 amerikanska soldater. I Tikrit-området kraschade en Black Hawk-helikopter utanför yttre värnet kring operationsbasen Iron Horse. Omständigheterna kring kraschen är ännu inte helt klarlagda, men helikoptern sägs ha blivit raketbeskjuten. 6 av de ombordvarande omkom vid kraschen. I en annan attack mot en bilkonvoj nära staden Mosul, 40 mil norr om Bagdad, uppges en amerikansk soldat ha dödats och 6 skadats. Antalet döda amerikanska soldater i Irak under det senaste halvåret är nu uppe i minst 140. Ikväll var det allsvensk bandypremiär. Mästarna Sandviken tog emot Falun hemma på Järnvallen. Vid ställningen 3-2 till hemmalaget gled Magnus Muren fram. 4-2 på en solåkning strax före paus. Och direkt efter paus 5-2. Sådär, och där var Daniel Mossberg som slog en 50-meters passning som friställde. Vem om inte Magnus Muren. Slutresultatet blev 6-2. Sandviken lär bli att räkna med även i år. Det svenska spelmonopolet är inte hotat, det hävdar finansminister Bosse Ringholm trots en dom i EG-domstolen igår. Domen gäller inte svenska förhållanden enligt Ringholm. Igår jublade flera privata spelbolag över en dom i EG-domstolen. Domen som behandlade det italienska spelmonopolet innebar enligt spelbolagen att även det svenska monopolet var dödsdömt. Flera bolag sa sig vara redo att öppna upp spelbutiker och starta reklamkampanjer i Sverige. Så vitt jag kan se så betyder den italienska domen ingenting för den svenska spelmarknaden. Det är en helt annan situation i Italien som EG-domstolen har uttalat sig om. Dessutom är det så att inte ens i Italien så kommer den här domen att få omedelbar verkan. Därför det är en rekommendation från EG-domstolen till de italienska domstolarna. Så det ska prövas i nästa led i Italien. Men för svensk del så har det här ingen större relevans. Men även om finansministern visar sig ha rätt kan domen på sikt få konsekvenser i Sverige. Genom att spelbolagen utnyttjar domen för att få till stånd en ny rättslig prövning. Och så till Stockholmsbörsen där index steg med 0,9% idag. I USA däremot backade börserna, Dow Jones ner 0,5% och Nasdaq ner 0,3%. 300 ton snö är på väg in i Globen. Det handlar om världens häftigaste skidbacke inomhus. Vi har inåket ungefär, det är 25 meter högt då. Och det lutar på 40 grader. Och sen kommer själva upphoppet här som är 6 meter högt. Så det går att flyga stort och högt och långt. Världens farligaste hopptävling, Big Air Competition, så lanseras helgens snöevenemang i Globen. De bästa snowboard- och freeskiingåkarna och så den högsta backen någonsin i en inomhustävling. 70 km i timmen nerför och sen 8 meter rakt upp i luften. Ja, det här är ett stort hopp även om man är utomhus. Och sist jag såg något liknande inomhus, det kommer jag inte ihåg. Så det är väldigt roligt. Ja, riktigt sköna skidbilder där. Hur det är med det skidföret i övriga landet, det ska Helen berätta. Ja, det är nog inget vidare. Det är ju gråmulet och disigt och molnigt väder som gäller på de flesta håll. Och just nu ligger ju dimman tät också. Och det är ett högtryck som inger det här disiga och dimmiga vädret. Det är framförallt här i de östra delarna och södra och mellersta delen av landet som vi får dis och dimma nu i natt. Och till imorgon så ligger det kvar här i öster och upp över Svealand och södra Norrland. Medan norra Norrland får mest klart väder. 5 grader i norr och i söder, men här i samband med dis och dimma bara omkring 0 grader. Under morgondagen. Mer nyheter blir i digitala 24 och givetvis som alltid på webben med adress www.svt.se/nyheter. Det var allt för den här sändningen. Tack så mycket.